ifall jag ställer mig här ute på min gata och sedan kastar en sten så långt jag såg. Då träffar inte stenen Rio de la Plata. Nej, den tog i huvudet på en byst på Evert Taube. Och under bysten ligger Evert själv begraven. Och runt graven lägger barnen, och runt barnen finns en stad. Och där i staden lever snart ett par miljoner. Och en utav alla dessa människor råkar vara lilla jag. Och jag har en liten, liten son som heter Frasse. Han har en liten, liten spade i sin hand. Jag har en mycket större, mycket tyngre kasse ifrån affären där vi varit, jag och han. Men den här stan, den är bara gjord för bilar. Och de tutar och de vilar och de tränger sig förbi. Så ska vi hem, då får vi springa som små tättingar. För platta föredättingar, det vill vi inte bli. Men om ett tag när lille Frasse lärt sig prata, då får vi höra vad vår människo syfet fram. För han vet inte något om Rio denna platta, men om hur det är att vara barn i Pampas land. Ja! Åh, Frasse har just börjat gå på dagis. Och dagiset har just blivit privat. För att om pamparna vill spara några bagis, det är då de kommer på att det finns barn. Och han får växa upp i knussel, alla leksaker och pussel, de är risiga för allting är så snålt. Det här nu, det är första kullen unga som fått lära sig från gungan just hur mycket deras gunga har för få. Men om ett tag när lille Frasse lärt sig prata, då får vi höra vad vår människo syfet fram. För han vet inte något om Rio de la Plata, men om hur det är att vara barn i Pampas land. Åh, när jag var liten, då var Dennis blott en serie. Och Jas, du har ju inte ens ett ord. Och nu är Dennis med sin orgie i leder. Och Jas, det är något dyrt som störtar där jag bor. Och för att de styrande ska skryta får vi gå här i en gryta bland avgaser och plan som ramlar ner. Och för att hålla på prestigen rullar kulorna som nisen bara snor från de som kommer efter er. Men om ett tag när lille Frasse lär sig prata, då får vi höra vad vår människo syfet fram. För han vet inte något om Rio de la Plata, men om det är att vara barn i Pampas land. En fri fantasi. Och så här, tänk om Evert skulle resa sig ur graven. Ja, då skulle han säkert ta min lilla Frasse i sin hand. Och sen ta första bästa båt som går för dagen. Och dra till Sjösala och bada vid någon strand. Men om nu stranden skulle styras ifrån Bryssel, skulle Evert säga kyss mig och ta Vaxholmsbåten hem. Sen skulle Frasse leda Evert ner tillbaka till sin grav. Och där så skulle Evert hoppa ner igen. Men först så skulle de nog sätta sig och prata. Och han skulle be min son att bita deras hand. Och sist så skulle de nog skriva ner en drapa om vår gammal barn i Pampas land. Ja, sist så skulle de nog skriva ner en drapa om vår gammal barn i Pampas land. Olle! Oh,